Välkomna från Trean. Skolan är bäst, ingen protest. Det är trä, ja, vi ska göra världen bra. Vår robot har en magnet som plockar skräp från vår planet. Tänk om vi kunde göra vårt hav fint innan det blir för sent. Vår robot kan plocka skräp själv eller om alla hjälps åt så fylls korgen en del. Det här är vår innovation. Vår innovation kan förändra världen. Vi är en skola i Malmö. Comments har vi fått hjälp att lära oss om de program som krävs att vår innovation ska fungera. Vi har arbetat i Trilog som alla har skapat olika delar på vår robot. Vi har utvecklat ett fantastiskt samarbete och denna innovation har även lärt oss att arbeta som ett vinnande team. Tack för att ni lovade att titta på vår film.